Sen går jag undan. Så får vi se om Hans kan packa till här och knäcka den där. Han hänger lite grann i resa där. Nu ska jag hjälpa till och dra lite mer här. Släpper tillbaka så vi får lite gung på den. Den vrider sig lite grann. Och så släpper vi så. Vilken jävla tur!